Tack hörni och varmt välkomna hit allihop till Pingstkyrkan här i Oskarshamn den här långfredagskvällen. Det här är en av årets viktigaste dagar. Hur kan man säga det? Ja, alltså lite vad är det vi tänker, varför samlas vi? Varför, vad är det som den här dagen representerar och står för? Det är ju just vi tackar, vi kommer ihåg, vi minns att Jesus har gett sitt liv för hela den här världen. Den försoning som han vann på korset. Om den här dagen inte hade inträffat för många år sedan, då hade det faktiskt varit ute med oss. Då hade det inte funnits något hopp. Men nu finns det hopp. För det är värt att uppmärksamma, det är värt att fira. Vi är tre församlingar här, beläget i centrala Oskarshamn, som firar gudstjänst tillsammans ikväll. Pingstkyrkan, Hamnkyrkan och Frälsningsarmén. Så roligt att se er och varmt välkomna också ni som kommer från andra sammanhang och är med oss den här kvällen. Jag heter Carl-Johan Österblad, leder gudstjänsten ikväll, pastor i den här församlingen. Medverkande lite på sång och musik ikväll, Arne Rosman, vi har Jenny Ekareng, Marina Bratterud, Örjan Järeskog, Nikolaj Wollberg kommer också att vara med. Det kommer också bli ett panelsamtal lite senare där vi är några stycken som kommer att samtala och resonera lite grann om vad har korsets budskap att säga till människor idag som kanske inte delar samma tro som vi gör. Där kommer jag, Märta Ekström och Marina och Nikolaj också att delta senare. Jag ska också nämna om att just nu samtidigt som den här samlingen så pågår det en tonårssamling nere i våran ungdomslokal som nu ligger för detta Baltiska Boden som ligger utåt Östra Torggatan. Så är det någon som känner sig i den kategorin och är sugen att haka på där så finns det fullt möjlighet att bara gå dit och vara med där också. De kommer att hålla på. Jag tror de kommer att hålla på längre än vi gör. Men den pågår i alla fall samtidigt just nu, har börjat. Vår ungdomsledare Benjamin finns där på plats som ni kan få träffa. Jag påpekade igår, vi hade gett seminestund här i kyrkan och jag påpekade då att det är ju faktiskt tre år sedan vi kunde samlas på det här sättet vid påsk och fira påsk. Ja, det är otroligt. Alltså man blir lite tidvill. Alltså, tiden går. Vi har haft 2 år med pandemi. 3 år sedan, men nu är vi här igen. Och det känns väldigt fint att kunna mötas på det här sättet. Och se varandra och prata med varandra. Och komma samman och kring det här viktiga ämnet för kvällen. Tacksamheten och glädjen över att pandemin ändå kanske såg ut och var på väg att försvinna ifrån i alla fall våra delar av världen. Den kom ju av sig lite grann. Putin kom ju och sabbade den här festen. Det gjorde han ju. Och han har ju förvisso en viss makt till att föra skeendet och saker som händer i världen i en viss riktning. Men han har ingen makt gentemot påskens huvudperson, Jesus Kristus. Han som offrade sitt liv, han som gav sitt liv, han som sonade all form av ondska som någonsin har funnits, som finns nu och som kommer att finnas. Så jag vill bara läsa ett bibelord här också ifrån Romarbrevet. Hör vad Paulus skriver i Romarbrevet 5. För när tiden var inne, medan vi ännu var maktlösa, så dog Kristus i de ogudaktigas ställe. Kanske vill någon dö. Knappast vill någon dö ens för en rättfärdig. Jo, kanske vågar någon dö för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. När vi nu har förklarats rättfärdiga genom hans blod, hur mycket mer ska vi då inte genom honom bli frälsta ifrån vredesdomen? För om vi som Guds fiender blev försonade med honom genom hans sons död, hur mycket mer ska vi då inte som försonade bli frälsta genom hans liv?
Men inte bara det, vi gläder oss också i Gud genom vår Herre Jesus Kristus, genom vilken vi nu har tagit emot försoningen. Det här är värt att tacka för, och det tycker jag att vi gör tillsammans innan vi fortsätter vår gudstjänst. Vi lägger den här kvällen, den här samlingen, allt som ska ske i Guds händer. Herre, vi tackar dig för den här stora nåden här, att vi får... Det finns en öppen väg, Herre, till dig. Som du, Jesus Kristus, genom det som du gjorde, Herre, på korset, så har du öppnat en väg för varje människa hem till dig, Herre, hem till Gud. Tack för den här nåden, Herre, att som det står att medan vi ännu var syndare, medan vi ännu var de som hade vänt oss bort ifrån dig, medan vi ännu var sådana som inte ville ha med dig att göra, där och då så frälste du oss. Där och då gjorde du förlåtelsen möjlig. Där och då så gjorde du frälsningen och det nya livet möjligt. Jag tackar dig för att det här erbjudandet gäller var och en. Var och en som är samlade i den här lokalen ikväll. Det gäller varje person som finns i Oskarshamn och ut över världen. Låt nu den här kvällen och allt som kommer att ske få bli precis som du har tänkt. Vi vill vara tillgängliga, Herre, för ditt tilltal och ditt verk. I Jesu namn ber vi. Amen. Vi sjunger tillsammans. Vi ska sjunga Korset där Jesus gav sitt liv, Pelle Karlssons fantastiska sång. Ni får vara med på refrängen och vers 2. Så sjunger Jenny här vers 1. Det är för
så. Nu ska ni få lyssna på en sång om, som heter Denna kraft i hans kors. Gryningsljuset flyr, mörka dagen gryr, Kristus på väg till Golgata, prövad ut av män, slagen sårad sen, uppspikat på ett kors. Kraft i hans kors, Kristus blev synd för oss, han bar vår synd, tog vår plats, vi står förlåsna vid hans kors. I ditt ansikte lidandet jag ser, när du bär tyngden av vår synd, all vår bitterhet, ondska, skuld och svek blev till din tårnekrans. Marken skakar när skapelsens Herre ger sitt liv, och förlåt öppen står och döda livet får, allt nu fullbordat är. Denna kraft kärlek.
Redan tidigt på morgonen tog översteprästerna sitt beslut tillsammans med de äldste och de skriftlärda, hela stora rådet. De band Jesus och förde bort honom och utlämnade honom till Pilatus. Pilatus frågade honom: "Så du är judarnas kung?" Jesus svarade: "Du själv säger det." Översteprästerna anklagade honom häftigt och Pilatus frågade honom på nytt: "Svarar du inte? Du hör ju hur mycket de anklagar dig." Men Jesus svarade inget mer och Pilatus var förundrad. Vid högtiden brukade Pilatus frige en fånge, den som de begärde. Och där fanns nu en man som hette Barabbas. Han satt fängslad tillsammans med andra upprorsmän som hade begått mord under oroligheterna. När folket kom fram och började be honom göra som han brukade för dem, svarade Pilatus: "Vill ni att jag friger judarnas kung åt er?" Han förstod nämligen att det var av avund som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade folket till att istället be att få Barabbas fri. Pilatus frågade dem än en gång: "Vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung?" De skrek tillbaka: "Korsfäst honom." Pilatus frågade dem: "Vad har han gjort för ont?" Men de skrek ännu högre: "Korsfäst honom." Och eftersom Pilatus ville göra folket till viljes släppte han Barabbas och lät gissla Jesus och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Soldaterna förde in Jesus på gården, det vill säga pretoriet, och sammankallade hela vaktstyrkan. De klädde honom i en purpurmantel och vred ihop en törnkrona och satte den på honom. Sedan började de hälsa honom: "Leve judarnas kung!" De slog honom i huvudet med en käpp, spottade på honom och böjde knä och tillbad honom. När de hade hånat honom tog de av honom purpurmanteln och klädde honom i hans egna kläder. Sedan förde de honom ut för att korsfästas. De hejdade en man som just kom in från landet, Simon från Kyrene, far till Alexander och Rufus. Honom tvingade de att bära Jesu kors. Och de förde Jesus till den plats som kallas Golgata, som betyder dödskalleplatsen. De försökte ge honom vin blandat med myrra, men han tog inte emot det. Och de korsfäste honom och delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om var och en som vad de skulle få. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det skrivet: "Judarnas kung." Tillsammans med honom korsfäste de två rövare, den ene på hans högra sida och den andra på hans vänstra. De som gick förbi hånade honom och skakade på huvudet och sa: "Ha, du som river templet och bygger upp det på 3 dagar, fräls dig själv och kom ner från korset." På samma sätt förlöjligade översteprästerna och de skriftlärda honom och sa till varandra: "Andra har han frälst, sig själv kan han inte frälsa." Han är Messias, Israels kung. Nu får han komma ner från korset så att vi får se det och tro. Också de som var korsfästa tillsammans med honom hånade honom. Vid 6:e timmen kom ett mörker över hela landet som varade fram till 9:e timmen. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eloi, Eloi, lema sabachthani." Det betyder: min Gud, varför har du övergett mig?" Några av dem som stod där hörde det och sa: "Hör, han ropar på Elia." En av dem sprang och fyllde en svamp med ättikvin, fäste den runt en käpp och gav honom att dricka och sa: "Vänta så får vi se om Elia kommer och tar ner honom." Men Jesus ropade med hög röst och gav sedan upp andan. Då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner.
När officeren som stod framför honom såg att han gav upp andan på det sättet, sa han, den mannen var verkligen Guds son. Även några kvinnor stod på avstånd och såg på. Bland dem var Maria Magdalena och den Maria som var Jakob, den yngres och Josefs mor, samt Salome. De hade följt Jesus medan han var i Galileen och tjänat honom. Där fanns också många andra kvinnor som hade gått med honom upp till Jerusalem. Det var nu redan kväll. Eftersom det var förberedelsedagen, dagen före sabbaten, kom Josef från Arimatea dit. Han var en ansedd rådsherre som också väntade på Guds rike. Han tog mod till sig och gick in till Pilatus och bad att få Jesus kropp. Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött och kallade till sig officeren och frågade han om Jesus varit död länge. När han fick det bekräftat av officeren lät han Josef få den döda kroppen. Josef köpte då linnetyg, tog ner honom och svepte honom i linnetyget och la honom i en grav som var uthuggen i klippan. Sen rullade han en sten för ingången till graven. Maria Magdalena och Maria, Josefs mor, såg var han blev lagt. Vi ska ta del av en till sång på en avlägsen höjd som Nikolaj kommer att spela bland annat. Och i samband med att vi gör det så samlar vi in en kollekt för kvällen. Swishnummer tror jag, de som brukar ge på det sättet har säkert sparade i sina telefoner, men det kommer att komma upp till respektive församling i alla fall här på skärmen. Skulle det vara någon som vill ge kontanter så finns det också kollektboxar där som man kan ge i samband med att man lämnar kyrkolokalen senare. Så vi tar del av den här sången och sänder in kvällens kollekt. Jag tänker om du, när du har swishat färdigt så kan du stå upp, så får du röra på dig lite också, sjunga tillsammans. Vi ska göra så här att vi börjar tillsammans allihopa sjunga första versen. Andra versen sjunger bara damerna eller kvinnorna. Och tredje versen sjunger bara männen. Och sen fjärde versen sjunger vi alla tillsammans också då. Refrängen är med på allihopa hela tiden. Okej? Okay? På en vänta, stopp. Vi måste få rätt text här bara. Sångnummer, det var lite konstigt här i ordningen där. Nu har vi rätt. På en avlägsen höjd stod ett grovt, tyst ett kors. Symbolen för smärta och skam. Och jag älskar det kors där vår Herre för oss blev till döden en smärtornas man. Jag vill älska det urgamla kors. Jag famnar i
Nu ska vi ha en stund där vi samtalar, resonerar. Vi vet inte vart det här tar vägen, men jag sa det innan, jag har stor tillit till att vi kommer att säga någonting bra som vi kan spinna vidare på. Och vi ska fundera lite grann kring alltså, långfredagens budskap och korsets budskap. Och framförallt lite den här tanken kring hur relevant är det här för nutidsmänniskor som kanske inte delar samma tro som vi har. Man kanske inte har den tron på Jesus på det sättet som många i den här lokalen har. Det finns många bara här i Oskarshamn som är i den sitsen. Och därför så tänkte vi skulle fundera lite grann. Det här, vi sjunger med ett urgammalt kors. Är det bara någonting urgammalt eller är det relevant fortfarande den här dagen, den här kvällen? För människor. Jag skickar ju något mejl här med lite tankar och någon fråga som jag hade. Jag tror kanske de kommer att komma upp här lite på skärmen också. Men alltså, först och främst, alltså, varför korset? Och kanske också den här frågan, varför var Jesus tvungen att dö? Alltså man tänker ju, okej, Gud är Gud. Han har all makt. Han kan lösa saker hur han vill, kan man tänka. Eller hur? Varför var Jesus tvungen att dö? Varför var det här tvunget att hända? Man kunde som likväl ha tänkt att ja, men kunde inte Gud ha löst det här på ett annat sätt? Man kunde ju som just har gjort så att sagt att nej, men hörni, nu drar vi ett streck över allt det här tråkiga som har varit. Vi börjar om från början. Vi tar nya tag. Jag förlåter, jag väljer att förlåta människorna och så tänker vi inte mer på det som har varit. Så blev det inte. Gud gjorde inte på det sättet. Utan han sände sin egen son, Jesus. Och han kommer för att dö. Har ni tänkt i de banorna någon gång? Varför gör Gud som han gör? Varför valde han att göra som han gjorde? Ska jag börja? Ja. Nej, men ja, det är klart, det har jag gjort. Det är ju konstigt kan man tycka sett. Men jag tyckte det var bra någon sa någon gång att ja, kanske Gud hade kunnat gjort på ett annat sätt. Det vet vi inte, men nu gjorde han inte det.
han valde i alla fall det här sättet. Och då är det det som vi har att förhålla oss till. Men det som jag tänkte också, just det här med att det är ju ett mysterium ändå på något sätt, korset. Och det står ju också korset, ett dårskap, skriver Paulus, för de som inte tror. Men för oss så är det en kraft. Att det är ju svårt att förstå. Det är något man får ta emot på något sätt och inse att det kan stämma dem. Jag tänker nog att just att det, alltså, hela den här boken är en upp- och nervänd bok. Så. Och väldigt många människor ser den ju kanske så, om man inte har fått uppleva det som den står för. Men jag tänker också, jag har nog aldrig tänkt, kunde han inte gjort det på något annat sätt, lite enklare och så här, lite snabbare kanske till och med, va? Så. För jag har nog insett ganska, när jag var ganska liten, att Gud har inte bråttom. Men han kommer att göra saker som överensstämmer med hans vilja. Och hur är hans vilja? Jo, den är helig. Därför att han är helig. Så jag har nog aldrig själv tänkt att han kanske kunde gjort det. Utan han har gjort det på det sättet som var det enda möjliga, tror jag. Men sen att få människor som kanske då, som du säger, inte har någon tro. Kanske inte ens har kommit i kontakt med tron överhuvudtaget. Att få dem att börja tänka i de banorna går nog inte på mänsklig väg, tror jag. Utan det måste vara den helige ande som kommer att överbevisa. Och det tror jag vi skulle kunna ha en ganska tydlig handuppräckning på. Jo, det var den helige ande. Jag blev överbevisad om det där. Det var ingen klok pastor som sa det eller någonting. Utan jag blev överbevisad. Vad var det som hände då? Ja, det vet jag inte. Men jag bara vet att jag vet. Ja. Ja, jag läste ganska nyligen om några barn som de hade frågat om det här med korset. Och då var det en liten kille som hade väldigt bra koll på gamla testamentet. Och att de offrade djur varje dag. Och så han sa att det var ju helt självklart det här att Gud måste hitta en lösning. För man kan inte hålla på och offra djur hela tiden. Så jag tyckte det var en liten spännande tanke så där. Ja, någonting var verkligen nödvändigt att det skulle hända. Och samtidigt, Gud kan inte förneka sig själv. Han är en helig Gud. Och det är något som vi måste förhålla oss till. Så något offer var tvunget för att nå försoning. Men då räckte det med ett. Och sen är det färdigt. För de tankarna också kan jag tänka kan ge lite klarhet i. En del människor kan ju ha funderingar kring korset. Man ser Jesus på korset och så tänker, oj vad grymt. Kanske någon tycker det är frånstötande till och med. Allt lidande man tänker och smärtan och så. Men ändå att, ja, vad kan vi säga till personer som kan tycka att det här, som kan ha de tankarna, som jag kan tänka att det finns nog mer än en kanske som kan ha sådana funderingar, att vad grymt. Finns det någon kärlek i det? Ofta så brukar man ju ta exemplet med någon som är skyldig, alltså anklagad, om man har blivit ertappad i affären. Och där har man då hela tummen i den där godisburken då. Det finns ju inga sådana burkar längre, men de är ju lite läskiga, de här plockgodislocken. Och om det nu är någon expedit som är väldigt klarsynt och har profetisk gåva eller någonting och inser att den här ungen kommer inte betala för det här, så är det ju en knipa man sitter i. Men det här att bli ertappad och förklarad skyldig, det är de flesta kan ju tänka sig in i den bilden. Någon gång. Alla har ju gjort något fel någon gång. Så. Och att det är då någon som ska utfästa ett straff. Och sen så kommer det någon och säger, nej men jag tar det för dig. Jag tar straffet för dig. Bara det är ju obegripligt.
om någon trafikförseelse eller vad som helst, ett brott eller någonting. Och sen kommer någon från ingenstans och ställer sig och säger, nej, men jag tar dina 15 år i fängelse eller din livstid. Och då förstår nog de flesta att men det här är ju någonting helt oerhört. Det här händer ju inte bara så. Va? Och om man sen då sätter det i relation med det enda möjliga möjligheten till att få en relation med Gud, det är att bli frikänd. Och det har Jesus gjort på korset. Då blir det liksom något annat så. Du var inne på något, tror jag, också väldigt avgörande tidigare, Nikolaj, när du pratade om andens ledning och överbevisning. Jag vet inte hur väl det stämmer, men har ändå mött det i något sammanhang. Jag tror jag mötte det under teologistudien, något samtal och kanske någon debattartikel och så i Dagen eller liknande. Där folk ändå har lyft fram en tes att dagens människor kanske inte lever med en syndamedvetenhet på samma sätt som kanske människor lite längre tillbaks gjorde. Och man har kanske lyft fram lite olika tankar kring vad det kan bero på. Kanske då som ett att, jag menar, det fanns lite större kunskap om kristen tro generellt några decennier tillbaks. Det är inte på samma sätt, det är lite blankt. Det kanske fanns en överenskommelse mellan människor, både de som var kristna och de som inte bekände sig som det, vad som var rätt och fel kanske, en större kanske samsyn, enighet kring det, men att det eventuellt har förändrats kanske lite senaste år. Känner ni igen de här funderingarna? Vad tänker ni om det? Ja, jag tror ju att det, eller tror, vi vet att det är så. Och man kan väl ibland kanske också säga att vi lever i en tid där väldigt många människor är någon slags kanske andliga analfabeter. Man har alltså absolut ingen koll på kristen tro och liksom varför vi firar olika högtider och sådana där väldigt grundläggande saker. Men för den skull, för att kunskapen har minskat, så är ju inte liksom hotet mindre. Många som har gått i söndagsskolan har fått en sån liten bild med en skyddsängel som är och skyddar ett litet barn så de inte ska trilla ner i ett stup. Och det där stupet, det finns ju där oavsett om barnet ser det eller vet det, så finns ju den där avgrunden där. Och det är ju det på något sätt som vi måste liksom ta fasta på. Inte bara liksom hoppas att jo, men han klarar det nog den här gången också. Utan ja, men i kärlek räcka ut handen och berätta, här finns gemenskap, här finns det, den trygghet som vi grundläggande faktiskt alla behöver. Jag kan tänka när man tänker gamla tider och hur det var för länge sedan när just kyrkan var en maktfaktor. Att många människor, det skulle vara intressant att veta hur många som faktiskt var tvingade till kyrkan. Och tvingade att sitta i sin bänk och tvingade att buga för prästen och allt detta. Och vad gjorde det med deras hjärtan? Blev de liksom vaccinerade mot tron i det? Istället, när det inte var fri vilja. Så jag tänker ändå ibland att det har aldrig funnits så stora möjligheter som just nu. Att kunna få människor, när man då inte längre har den här respekten kanske. En felaktig respekt för kyrkan och för Bibeln. När man inte har det som barlast, utan man är fri någonstans. Då tänker jag att det kanske är ett gyllene tillfälle. Och sen återigen, anden överbevisar och kommer och rör vid. Och vi har ju otaliga berättelser i Bibeln. Saulus var ju en sån, och kvinnan vid brunnen som ropar och springer in i stan. Och han berättar, här kommer en man som har berättat allt om mig.
Och där kanske vi skulle få också en känna oss lite utmanande att faktiskt tro att vi var och en som har tron och som är fylld av Guds ande faktiskt kan vara människor som kan få berätta om livet för någon annan. Och frimodigheten är nog också en del som är ett fantastiskt möjlighet till just att sprida detta om korset. Kan det vara så att för den som då säger att ja, jag är väl inte Guds bästa barn direkt, men jag är väl inte sämre än någon annan heller. Det är kanske en bekännelse som nog en och annan kan säga i vårt samhälle idag. Och kanske de här funderingarna, varför skulle jag behöva syndernas förlåtelse? Det kanske är svårt med ord som sagt, eftersom kunskapen är som den är. Det är inte våra ord tror jag som påverkar eller får människor att förstå kanske, utan det är nog den helige ande som är lika verksam idag och som ju når in i människors hjärtan på det sättet. Och jag tänker många människor idag, så människan har ju alltid stått i en kamp på något vis, olika tidsperioder så har inneburit olika utmaningar. Många kanske tänker idag upplever att man har svårt att räcka till. Kraften man upplever att man har inte, man räcker inte till, kraften saknas eller så vidare till allt det som man tänker man borde leva upp till. Det finns ju också det här om att korsets kraft och att i våran svaghet så blir vi starka. Har du någon tanke där, Märta? Ja, men det är ju det här med att Bibeln är upp och ner. Det är den ju också för oss, eller att det är så tvärtom hur Gud tänker. Och just det med korset, att Gud valde då nederlaget och döden för att vinna. Det är liksom, det blir ju upplyftande för när jag är svag och när jag inte klarar någonting. Ja, men Jesus gav sitt liv och vi får ju ge våra liv på olika sätt också och det är inte att klättra och liksom få makten som är det viktiga, och det tror jag många kan uppskatta eller förstå med korsets budskapen och nu tänker jag också med kriget och all ondska och allting som är att det finns här en plats som handlar om död och lidande och att det fångar upp världens lidande på något sätt och att ge oss ett språk också. Jag läste en i Expressen, vad han nu skriver, krönika eller något av Joel Halldorf som var publicerad idag, och då stod det just att vi saknar språk för nederlag och för död och lidande och sånt i vår kultur. Så när det drabbas så kan vi liksom inte hantera det riktigt. Och då menar han ju att men i kristen tro har vi korset och vi har alltid kunnat prata om lidandet. Och det blir ett ställe att gå till korset då också när jag lider, för att jag har en frälsare som liksom har gjort det innan mig. Och som dessutom med ett hopp om att lidande ska få förvandlas då en gång, liksom uppståndelsen och det här. Det tror jag verkligen. Korsets budskap fortfarande relevant. Talar. Det finns kraften, finns fortfarande kvar. Det är anden som talar och överbevisar. Jag kan kunna summera det någorlunda, det vi har pratat om. Tack hörni. Jag skulle vilja att vi ber också en bön, för som sagt, vi är några som sitter här i det här rummet. Vi har fått uppleva det här, flera av oss. Det finns många i den här stan som inte har gjort det. Och jag skulle vilja att vi ber en bön för dem, att den här långfredagens budskap och det som korset står för, den nödvändighet som korset står för, att anden helt enkelt ska knacka på deras hjärtan.
Marina, skulle vilja leda oss i en sån bön. Tack älskade Jesus att du gjorde det här för allas vår skull. Oavsett om människor tror det eller inte, så har det skett. Och jag tackar dig Herre för att ingen enda är glömd av dig. Tack för att ingen enda som befinner sig i Oskarshamns kommun är glömd av dig. Och Herre, vi vet att det är också en sak som verkligen blev så fantastisk när du också uppstod. För då kunde du vara överallt samtidigt. Då var du inte begränsad av din mänsklighet. Så jag tackar dig att du har förmågan att under den här påskhelgen knacka på människors hjärtan här i Oskarshamn. Och tack för att du vill göra det. För ditt hjärta brinner för de här, för oss alla. Som längtar, som saknar. Som har upplevt brustenhet och sorg. Och du ser speciellt de som känner sig ratade och mindre värda. Som inte har fått uppleva kärlek. Inte ens kanske från sina föräldrar. Tack för att du alltid har en speciell omsorg om den svage, om den ensamma, om den sargade. Tack för att dina händer räcker till för oss var och en. Amen. Ja, han var piskad, han var slagen, blodet rann ifrån hans sår. Och han bar en krans av törne kring sitt hår. Och han utstod denna nöd för folkets skull. Han gick emot sin död. Ut med Via Dolorosa, som är smärtornas väg. Som ett lamm gick där Messias, kungars kung. Men han valde denna väg av kärleken. Med vägen upp till Golgata, där Jesus offrat sig. Det blod som skulle sona hela mänsklighetens skuld tog sin väg genom hjärtat av Jerusalem. Där Messias, kungars kung. Men han valde denna väg av kärleken till dig och mig. Ut med vägen upp till Golgata, där Jesus offrar sig. Thank you.
Det finns ju så otroligt många fantastiska sånger som vi bara har valt ett axplock ur den här dagen. Man ska kunna ha på en hel helg och sjunga om korset. Fantastiska sånger är ju som tar tag i oss. Därför att det är det viktigaste. Det handlar ju om det faktiskt. Det är där det hände, det var där det skedde. Och tack för panelsamtalet, det var intressant också att lyssna på er. Och tack Marina Nikolaj för den fantastiska sången där också. Via Dolorosa. Nu ska Arne få spela först en gång själv. För att du inte tog det gudomliga, tänkte jag. Den måste vi också ha med en sån här långfredag. Ni ska få vara med och sjunga i vers 4 och 5. Så ni får hålla er till tåls lite. Då får ni upp texten sen. Men Arne, varsågod och sa första versen där. Avslutning på våran långfredagsgudstjänst. Ska bara säga att det blir ingen kyrkfika eller samvaro vid fikaborden ikväll.
vi hedrar den här gamla traditionen att man ska inte ha för roligt på långfredagen heller. Men det blir fler tillfällen för det framöver. Jag ska bara nämna kort också söndagens samlingar. På söndag så är det gudstjänst i Hamnkyrkan klockan 16. Då medverkar bland annat Märta Ekström, Mikael Kungshed och Åsa Olén Nilsson. Så välkomna dit, ni som kommer att åka dit. Pingstkyrkan och Frälsningsarmén har gemensam gudstjänst på söndag. Vi kommer vara i Frälsningsarmén och vi möts där klockan 15. Då är det bland annat F.A. Brass som medverkar, blir en gemensam kör, dagen till ära. Och jag, Nikolaj och Marina medverkar också på ett hörn där. Så välkomna dit också. Nu avslutar vi den här samlingen med att sjunga sången Högst av allt. Högt över välden och mänsklig makt, överallt skapat och hela jordens prakt. Högt över visdom och allt vad människor lär. Innan något fanns så var du här. Högt över riken och rikedom, över det under som världen talar om. Högt över välstånd och skatter jorden ger, inför dig ska allting falla ner. Du tog min plats.
älskade mig högst av allt. Låt det här nu, budskapet som vi har sjungit till sist, låt det få bevaras i ditt hjärta, att det var han som tog våran plats och älskade oss högst av allt. Och glöm inte, du är älskad.